Tjena, det var Mange på Sjukhet här. Idag ska vi prata om digitalräknare och precisionsskalor. Vi börjar med den här DPA21. Den kommer ofta fabriksmonterad på Optimumsmaskiner, svarvar och fräsar. Den här har tre axlar, X, Y och Z. Det har blivit populärt även på svarvar, men jag kommer till det lite senare. Jag ska visa, vi säljer också en egen här som heter Top 203. Den är också X, Y och Z. Sen finns ju denna också som för en vanligt X och Y. För det var vanligare förr på äldre maskiner, då hade man två skalor. Men som sagt, jag ska visa detta. För ett ögonblick här så går vi lite längre fram här. Så vi ser, då har vi denna här som vi pratade om. Det är ju den som de har lagt som den tredje. De har satt den på toppsliden. Så här. Sen är ju, de här maskinerna är väldigt olika. Alla är gjutgods och så vidare. Så ingen maskin eller sån andra lik. Som i det här fallet, de har löst det med en liten distans här. Får kabeln lite snygg genomgång här, genom här. Sen kommer den skalan som går upp här, i den leden, kommer upp här. Lite snyggt. Sen har vi även den längsta skalan som går längs med. Den har vi bakom här. Det här. Då ser ni även att det är en plåt över. Och det ingår i och för sig plåt både på alla tre skalorna. Men just den är rätt viktig för här skvätter det rätt mycket och lite rinner ner lite kylvätska och så. Som sagt, men jag ska visa även skalorna här. Då har vi ju en 300-skala här i det här fallet. Och det är ju som sagt, det är ju en liten släde som går här. Det är lite tillbehör för att montera på maskinen. Sen har vi denna. Plåten ingår ju på de här kortare varianterna. Så här. Man kan lägga ihop det så. Man kan ha det så. Och sen har man som sagt, det beror på hur maskinen ser ut. Det är för att få maskinen och släden att gå. Och de här levereras ju i, just den är ju en 300 mm. Och den finns från 150 till 2000. Det som ofta blir fel, det är ju att folk köper den här som att den var 300 mm lång. Men i själva verket så är den är ju över det då, men det är ju mätområdet som är 300. Så, och sen är det väldigt viktigt att man inte får böja den, för det är ju en glasskala i här. Så man får inte böja den, därför är det viktigt att man får den väldigt rak och fin. Så man skimmar sig upp så den blir rätt. Och sen går den ju då, den går ju varken böja eller kapa som sagt. Så det är väldigt viktigt att tänka på. Och det brukar lösa sig med lite knep och knop så klarar de flesta detta på ett bra sätt. Det var allt för idag. Tack så mycket.